Ja, det är faktiskt SM-guldet när vi står på Götaplatsen med alla fans. Det var något extra. Jag har haft väldigt många bra minnen, men speciellt det kanske var... Det var lite extra speciellt, som fortfarande liksom bilden i huvudet, hur det var att stå där med hela laget och stå liksom 40 000 som är minst lika glada som oss att vara där. Det har ju varit många jobbiga förluster, men en som jag kommer att tänka på så här rakt av nog när vi torska 7-0 borta mot Örebro. Kanske var 7-1, men det var otroligt jobbigt. Alltså det var inget kul. Jag tar med mig att det gäller att träna hårt. Väldigt liksom hög kravbild här tycker jag, och ta med mig det att hela tiden sträva efter att bli bättre, men också att hela tiden bli starkare. Mycket, mycket från gymmet som jag tar med mig. Perra har lärt mig mycket. Jag vet inte exakt, men jag tycker det är alltid jäkligt roligt att komma in på morgonen. Liksom. Det finns väldigt många roliga individer, både i laget och i ledarstaben. Så att det är alltid jäkligt roligt att komma in på morgonen. Även fast man är lite trött så får man ofta energi bara man ser några, för att det är alltid oftast mycket smiles på ja, de är laget liksom. Nej, men väldigt mycket faktiskt. Jag har fått vinna lite här, och det är klart att det gör så att man älskar indianen ännu mer liksom. Frölunda betyder faktiskt mycket för mig att göra. Nej, jag tycker jag har blivit bättre på ishockeyplanen, men jag tycker också tagit mycket steg liksom off ice. Fått lära mig mycket. Många i laget har lärt mig lite, eller man har liksom lyssnat och snackat och blivit lite mer vuxen liksom, ta hand om sig själv och så. Jag tror det, när man utvecklas utanför isen, så tror jag att man utvecklas på isen också. Man växer som människa, och det följer med oftast på isen tycker jag, när man lär sig saker ute i det vanliga livet, eller vad man säger. När jag åker över till Los Angeles organisation, och så får vi se vilket lag jag kommer spela i där.